Hej allihopa! Jag hoppas att du mår bra. Christopher Cepiti här. Och idag tänkte jag göra en video om vem jag vill att Leafs spela mot i första omgången av slutspelet det här året. Låt oss dyka direkt in. Så, i natt förlorade Toronto Maple Leafs med 4-1 mot Boston Bruins. Och Bruins har vunnit 7 raka matcher mot Leafs. Och det fick mig att tänka. Vill jag verkligen att Leafs ska spela mot Bruins i den första omgången av slutspelet? För Leafs har 19 matcher kvar tills slutspelet börjar. Och utifrån hur tabeller ser ut så ser det ut som att de kommer att spela mot antingen Florida Panthers eller Boston Bruins. Och just nu, medan vi pratar, ser det ut som att det kommer att bli Bruins. Och som ett Leafs-fan som precis såg det här laget förlora mot Bruins 4-1 två gånger den här veckan, är jag lite nervös. Låt mig säga det. Men samtidigt skulle jag seriöst älska Leafs hämnas på Bruins. Nu Florida. Jag skulle inte vilja spela mot Florida Panthers i första omgången. Förra året förlorade Leafs i den andra omgången av slutspelet i 5 matcher mot Florida. Återigen skulle jag älska att hämnas mot Panthers. Absolut. Men samtidigt har du en bra målvakt på Panthers. Han heter Sergei Bobrovsky. Och han var bra mot oss för året. Så att möta Florida kanske inte är en bra idé för Leafs. Ytterligare några möjliga slutspelmotståndare för Leafs är New York Rangers, Carolina Hurricanes eller Philadelphia Flyers. New York Rangers skulle vara en fantastisk slutspelmotståndare för Leafs. Vi vann säsongsserien mot dem. 2 av 3 matcher. Men jag skulle inte ha något emot ett möte med Carolina Hurricanes eller till och med Philadelphia Flyers. Vilket som helst av dessa lag skulle vara coolt med mig. Så länge det är inte Florida eller Boston. Men vi vet inte vad som kommer att hända. Svaret kommer med tiden. Så efter att ha pratat om allt detta. Vem skulle jag vilja, vem vill jag att Leafs spela mot i första omgången det här året? Enligt mig, New York Rangers. Jag har inte sett Toronto Maple Leafs spela mot New York Rangers i en slutspelserie under min livstid. Så det kommer att bli väldigt, väldigt intressant om det kan hända det här året. Men snälla, ingen TD Garden. Återigen, svaret kommer med tiden. Okej. Så vi kan inte säga för säkert vem kommer Leafs spela i första omgången just nu. Men, vad tycker ni? Vem vill du att Leafs spela i första omgången det här året? Jag kommer att ha en länk till en omröstning i beskrivningen ner. Så du kan gå och rösta nu. Och jag kommer att se dig imorgon bitti
klockan 9 när Leafs spelar mot Montreal Canadiens på Centre Bell i Montreal. På klockan 19 och vi ses imorgon. Go Leafs go!